Ja, mitt namn är Anis Don och Mina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Tjurda, var det mitt munspel? Munspel tjurda, vad händer? Idag mina damer och herrar, ska vi göra något annorlunda. Vi ska faktiskt inte reagera på något. Vi ska göra något som jag älskar. För att några av mina favoritkanaler på YouTube är Unboxed Therapy, MKBHD, The Verge och techkanaler, kanaler som pratar om prylar. Och idag ska vi inte prata om vilken pryl som helst, för att just nu så ligger en iPhone XS Max i färgen Space Gray som väntar på mig på posten. Så vi ska hämta den, vi ska unboxa den, vi ska testa den. Och så ska vi framförallt ha väldigt, väldigt kul. Så om ni är nya till kanalen så heter jag Anis Don och Mina. På den här kanalen så brukar vi mestadels reagera på saker och göra jävligt roliga vloggar. Men ibland så får vi lite sköna instick av sådana här program. Och ibland så äter vi mat. Men det är framförallt väldigt, väldigt trevligt. Och jag har en fråga också, jag vet inte om ni har tänkt på det. Men jag har spelat väldigt, väldigt, väldigt mycket Fortnite på senaste. Jag börjar få lite wins. Hade det varit kul att se någon sån video? Eller ska man kanske göra en separat, jag vet inte, vad tycker ni? Eller ska vi bara skita i det helt och hållet? I vilket fall som helst, kommentera där nere, ge videon en like nu så jag får massa visningar. Ge videon lite kärlek, kan vi få 5000 likes på den här? Jag brukar aldrig be om så här specifika siffror, men jag tänkte vi testar det. Kan vi få 5000 fucking likes från 5000 fucking shurdas på den här videon så blir jag fett glad. Jag blir fett glad i vilket fall. Nu ska vi åka och hämta min nya iPhone och så ska vi kolla på om den är värd det sjuka priset som den faktiskt har. Let's go! All right, då har vi kommit hem. Och här har vi den. iPhone XS Plus. XS Plus är det sämsta namnet jag hört i hela mitt liv. XS, det står ju för 10S. Men XS är också extra smal. Och sen Max, det var jätteförvirrande. En historia där polare jobbar som på Tele2. Shoutout till Turbo som hookade upp en broder. Han jobbade på Tele2 och då kom det in en tjej där en gång och sa: ursäkta, har du den här iPhone Chris? Och han bara, vadå Chris bre? Vilket är jävligt intressant. Men jag ska sluta prata, men jag kommer garanterat prata ganska mycket nu. För vi ska göra en unboxing helt enkelt på min iPhone XS Max. 64GB varianten. Jag tänkte först ta 512GB modellen. Men sen slog det mig att det är helt meningslöst att ha en halv terabyte i fickan när allting ändå är molnbaserat. Här är förpackningen i alla fall. Alltså det här är ju kort och gott en stor version av iPhone X som jag har här. Men med lite bättre specs, lite bättre tryck, lite bättre det mesta. Det är fortfarande en ganska liten uppdatering när det kommer till iPhones i sig. Jag har gjort väldigt mycket research, jag gör alltid det, även om jag ska köpa telefonen eller inte. Men det är väl din standard Apple unboxing experience. Du öppnar. Det här är Space Gray färgen. Jag tyckte den nya guldfärgen ser ut som sand typ. Jag tyckte inte den var nice. Och sen här har du precis som vanligt powerbrick, hörlurar, sladdar. Det är inget mer med det. Och här har vi telefonen i sig. Och för att bara jämföra de här två, så här ser de ut sida vid sida. De är nästan lika stora. Den är ju betydligt, den här är betydligt större. Men den här är också ganska bra size. Jag hade förmodligen inte gjort den här uppgraderingen om det var så att min iPhone X har jag misshandlat. Jag har inte tagit hand om den alls. Den ska min mamma få nu. Så hon får den. Den funkar fortfarande jättebra. Det är bara att den är lite sliten. Så att vi tar av plasten. Det där är så satisfying.
och sätter på den och kollar vad som händer. All right, så ska vi prata lite specs om vi ska bli riktigt lite nördiga. En 6,5 tums display och två stycken 12 megapixel kameror på baksidan, en 7 megapixel front facing true depth camera eller något så här kallar de det. En 7 megapixel selfie kamera. Det låter inte så mycket, men det är mer än vad man tror för att det går in så mycket mer i den bara pixlar nu för tiden. Apples A12 chip som är deras processor, vilket är den senaste. 4 GB RAM. Den är numera vattentålig, inte vattentät, vattentåligt upp till 2 meter i 30 minuter. Man kan fortfarande använda wireless charging, alltså trådlös laddning, och den kommer i 64 GB variant, 256 och 512. 512 GB varianten kostar 18 395 kronor, vilket är helt jävla sjukt för en telefon. Jag tog 64 GB modellen. Jag tänkte ta den dyrare varianten först, men sen insåg att vem fan behöver för en halv terabyte i plånboken, eller i fickan, när man har allting i molnet. Och om vi ska ta lite bilder med kameran bara för att visa er lite vad det är den är kapabel till. Om vi tar först en vanlig bild på iPhone-kartongen som jag har bredvid mig, så ser det ut ungefär så här. Sen har vi porträttläget. Sen har vi porträttläget som det har varit väldigt mycket hype om, just för att man kan välja själv hur mycket suddig bakgrund man vill ha. Så att om jag tar en bild på den här iPhone-kartongen lite snabbt, den måste bara hitta den. Okej, så nu har jag tagit den bilden och det blev en väldigt jättefin bild och så vidare. Sen kan man gå in på ändra, och här kan man alltså välja hur mycket suddig bakgrund man vill ha. Den ska inte vara suddig alls. Eller överdrivet suddig. Vilket är en väldigt cool funktion. Och det är kul hur hela den här portrait modes-grejen började som en gimmick, men som nu blir bättre och bättre och bättre. Och vissa bilder vet man inte ens om det är en... Så alltså, om man är fotointresserad så vet man vad som är taget med en iPhone eller systemkamera. Men för de som inte är nördar så är det väldigt, så kan det vara svårt till och med att se skillnaden. Så det är en väldigt, väldigt bra kamera. Och om vi tar två bilder, en tagen med min iPhone X och en tagen med min nya XS Max. Fan, jag hatar det namnet. Och så lägger jag dem bredvid varandra, så får ni 5 sekunder på er att gissa vilken ni tror är vilken. Där har ni svaret. Vad tycker ni? Kommentera det nere. Ser ni någon skillnad? Tycker ni det är meningslöst att uppgradera? Eller tycker ni att det är en bra upgrade? Generellt sett så är det en väldigt bra telefon. Högtalarna är extremt mycket högre än på min andra iPhone, vilket jag tycker är nice, för att jag vaknar aldrig på morgonen, så det är bra att ha en loud väckarklocka. Det var stor skillnad. Jag blev chockad av hur stor skillnaden var. Ja, du kan filma i 4K. Det är en ganska liten förändring egentligen. Den största skillnaden är väl mest att det går snabbare. Och jag vet att det är många som kommer kommentera: bror, ta Android, bror, ta Samsung. Aldrig i mitt fucking liv. Och den största anledningen att jag inte kommer att gå från Apple till en Android-telefon, det är iMessage. Det har verkligen sina fördelar. Framförallt när man har använt iPhone väldigt, väldigt länge. Mitt största problem med den här telefonen måste vara priset. Det är i mina ögon orimligt att en telefon kostar så mycket som de här telefonerna gör. Det känns som det var 2 år sedan en telefon kostade 5000 spänn för det senaste. 512 GB-varianten går på 18 395, den här kostar nästan 14. 14 000 för den billigaste varianten av Max-modellen, det är helt sjukt. Och jag tycker ärligt talat inte det är värt en uppdatering om man inte verkligen vill ha en större display och har pengar över. De säger att det är bättre batteritid, jag köper inte det, för att det är lite större batteri i den här än i den förra, men det är också en större skärm som gör att det krävs mer energi av telefonen, vilket gör att det drar mer batteri. Så jag tror att i slutändan så kommer, precis som med vanliga iPhone, så räcker det här ungefär en dag. Så det vi kan vara överens om är att det här är en... Den här anledningen till att man uppgraderar den här telefonen, eller i mitt fall, det är just för att jag vill ha den större skärmen. Det är en fröjd att kolla på YouTube på den här telefonen, just för att skärmen är så jävla stor. Så att är det så att du vill ha en större skärm, så är det absolut en uppgradering som går som är nice att göra om du har pengar över. Men det är fortfarande väldigt, väldigt mycket pengar. Det finns telefoner med lika bra specifikationer som kostar betydligt mindre.
Men extremt bra kamera, snäppet bättre än föregående, men det är fortfarande markanta skillnader. Och ja, så är det helt enkelt. Och det är egentligen där vi kommer avrunda dagens video. En liten kort review och unboxing av nya iPhone XS Max. Jag vill veta vad ni tycker. Jag kommer kanske göra en follow-up i framtiden. När jag har haft den ett tag och verkligen säga vad jag tycker. Vi får se. Men kommentera gärna något kul. Kul att ni har kollat. Hoppas ni tyckte det var intressant. Tack för all kärlek. Tack för all support. Och prenumerera på kanalen om ni inte har. Tryck på ringklockan så ni får notifikationer. Följ mig på Instagramet. Anders Dondemina. Dondemina på Snapchat. Och vi ses. När vi ses. Motherfuckers. Hej hej. Hanej.